Vad är det mesta man kan bli på ett sånt här ställe? Verkställande direktör. Vad kan en sån ha betalt? Ja, så där en 150 000 om året. Fritt check, firmans bil och 3 000 på ett om han sköter sig. Det är mycket skötsamt. Men det är... Det är inte så tokigt. Nej då, det är inte alls så tokigt. Det är kanske lika bra att du söker med detsamma. Det är strax lunch. En trappa till höger, Stenman på dörren. Stenman. Och kan jag börja med lunch? Ja då. Bankdirektören. Smaklig måltid. The same to you, sir.